Hej och välkomna till Mariestad och Mariestads golfshop. Vårt fokus ligger på kunskap och det som är bäst för varje enskild golfspelare. Att lyssna på våra kunder och utifrån detta ge råd och guidning. En gammal myt är att det är dyrare i shoppen på klubben än det är någon annanstans. Denna myt kan vi slå hål på. Vi vill också gå steget längre och säga att det är billigare att handla på din lokala klubb. Vårt mål är inte att bli störst av alla, men det är viktigt för oss att vara bäst. Vår största styrka är våra kunders förtroende och att vi kan känna oss säkra på att leverera rätt produkter till absolut bästa pris. Vi finns här för dig före, under och efter köpet. Er golf är vårt ansvar. Vi är en kedja som är vad vi heter, Pro Quality.